är vi tillbaka med veckans La Liga-kollen, den absolut sista för säsongen, och det är sjukt spännande nu, men jag tänker att vi ska börja med att summera förra veckans spel, och du börjar som vanligt med en sipp på kaffen här. Du ser jävligt taggad ut. Ja, nej, men det är man. Man har ju faktiskt längtat efter att ha sån här spännande sista omgång. Det är inte ofta det är det i någon liga egentligen. Nu är det nästan, det är mer än hälften av lagen som har någonting att spela för, så att det blir riktigt, riktigt roligt. Och förra veckan som du sa hade vi ju Elche plus 0,5 till 2,06. Jag vet att jag sa i den videon att jag tror att Sevilla stänger över två gånger pengarna. Det gjorde de, så att vårat spel stängde ju 1,76. Ytterligare dropp på 30 punkter där, och sen så slutade ju matchen 1-1 och spelet satt. Och så att, det var bra omgång den veckan där. Mm. Ja, riktigt fint. Och som du säger nu, det är ett sjukt getingbo. Du får nästan leda oss igenom vad det är som gäller här. För att jag ser ju, det är 40, 40, 39, 41, 41, 40. Det är ju helt galet alltså. Man önskar nästan att det var fem omgångar till, så att man skulle fortsätta följa ett race här. Ja, verkligen. Men spännande avslutningsomgång. Ja, jag tänker att jag kan gå igenom förutsättningarna lite kort här. Vi kan börja egentligen i den här sista Europaplatsen. I och med resultaten förra omgången så är det nu fem lag som slåss om den här sista platsen. Och Sassuna har ju den nu. De möter Girona i den här sista matchen som också ligger där. Ja. Och för Sassuna så gäller det ju att om de vinner så tar de den här platsen. Eftersom de har inbördesmöten på Athletic Club där då. En poäng kan räcka för dem, men då är det väldigt mycket beroende på vad det slutar i de andra matcherna. Du har ju fortfarande Rayo till exempel chans, Atletico har fortfarande chans. Så de kan klara sig på kryss och sådana, men vinst så säkrar de det oavsett liksom. För Atletico så gäller det att om Osasuna tappar poäng så måste Atletico vinna. Atletico möter ju Real Madrid på bortaplan, så det är väldigt, väldigt tufft. Men de måste oavsett vinna sin match. Det spelar liksom ingen roll riktigt vad som händer i de andra matcherna för Atletico, utan de måste vinna. Ja. Så är det för dem. Girona ligger där på nionde plats, 49 poäng. Måste också vinna sin match mot just Osasuna då. Kryss räcker inte, för då tar jag även Osasuna en poäng och då kommer de ju före oavsett då. Men Girona har inbördesmöten på Atletico. Så skulle det bli någon form av saga att Atletico och Girona har samma poäng, ja, då går Girona över. Men de måste oavsett vinna helt enkelt sin match då. Ja. Rayo likaså måste vinna. Möter Mallorca på bortaplan. Sevilla måste också vinna. Men i och med att Sevilla vann Europa League i finalen här, så har inte de jättemycket att ta den här platsen liksom. Sen Mallorca ser vi har 47 poäng där, men de har alltså inte chans på Europaplatsen. Sätter inbördesmöte mot de andra lagen då. Okay. Så de är helt borta ur det racet då. Hur ser det ut i bottenstriden då? Här är det ju väldigt mycket olika scenarion. Jag ska inte gå igenom alla, för då sitter vi här i 40 minuter. Men om vi börjar med Cadiz, så räcker det med minst en poäng borta mot Elche i sista. Så klarar de sig, för att de har så bra inbördesmöten på de andra lagen då. Så ett kryss räcker för dem. Getafe, likadant där. Så länge de inte förlorar så är det klart för dem. Sätt inbördesmöten. Och de möter då Valladolid på bortaplan. Så en poäng för Getafe så är det helt klart. Valencia är mer eller mindre klara också vid en poäng. Det är väldigt sjuka scenarion, så kan de fortfarande gå ner. Men den sannolikheten är väldigt, väldigt låg att de ska göra det. Ja, då ska Almeria, Vigo och Valladolid vinna mer eller mindre då, för att det ska... Ja. Ja, men precis. Getafe måste vinna, Cadiz måste förlora, Celta måste vinna, Almeria måste ta poäng mot Espanyol. Och sen så blir det ändå en fråga om målskillnad där i slutet då, så att Valencia är mer eller mindre klara på en poäng. För Almeria så måste de vinna eller spela oavgjort för att själva säkra det. Förlorar de så är det stor sannolikhet att de åker, sett till om något av lagen under då. Ta poäng såklart. Ja, fattar. Men ett kryss där så är det mer eller mindre säkert för dem också. Ja. Celta möter ju Barça hemma. Tuff såklart, men Barça har ingenting att spela för. Och där är det väldigt lurigt vad som gäller för dem egentligen.
Men om de hamnar på samma poäng som laget på 18 plats så åker Celta ner för att de har inte inbördesmöten på de här klubbarna som ligger där då. Ah, okej. Okay. Celta måste mer eller mindre vinna mot Barca. Mm. Och sen Valladolid då, såklart, måste vinna sin match. Det räcker inte med en poäng. Nej. Så de är piskade att vinna. Ja. Inget annat räcker för dem. Så att det är väldigt mycket snarare som kan ske, men det är lite grundläggande i alla fall vad som gäller för de här lagen. Ja, nej, men det låter bra. Och det är väl, alltså, de som har 41 poäng, de kommer ju klara sig 95% av gångerna, mm. såklart. Precis. Men jäklar, spännande. Rent ja. Spelmässigt då, för att det inte ska segla iväg för mycket med programmet här. Vad har du ja. Tänkt för den här veckan? Jag kollar här på Betis mot Valencia då. Mm. Betis som säkrade sin Europa League-plats förra omgången. Och Valencia som jag sa här måste ta en poäng för att säkra kontraktet. Jag tycker det är en väldigt hög mållinje i den här matchen. Det är tre lina. Så jag tänker underspel här är jättebra. Man kan spela under 3, man kan spela under 2,5. Jag gillar faktiskt under 2,5 i den här matchen. För jag ser inte riktigt vilket läge det ska bli tre mål. Eftersom det räcker med kryss för Valencia och Betis har ingenting att spela för. Det lär väl bli en liten fest kanske för fyra Europa League-platsen, men jag tror inte de kommer gasa för att försöka få ner Valencia, utan ja, skaka hand på ett kryss här och gå vidare liksom, gå på semester. Så under 2,5, 2,22 tycker jag är jättebra. Övriga bolag står det dessutom runt 2,15 här, så att på alla sätt är det ett jättefint spel då. Det känns säkert passande att avrunda La Liga-säsongen med ett underspel. Gör det inte ja, det? Ja. Det känns jäkligt fint. Bara låta gubbarna rulla boll i 90 minuter och sen kammar vi hem det sista spelet och så tar vi semester. Mm, precis. Ja, men fint. Tack för recappen om de olika scenarierna och ty för spelet här, så får vi önska dem som tittar en trevlig helg. Så syns vi förhoppningsvis framåt hösten igen med La Liga-kollen. Men givetvis på våra streams framöver. Ha det gött allesammans. Tja! Tja!